Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Och idag sitter jag på ditt trädäck, Heikko Witte. Stämmer bra det, ja. Tack för att jag fick komma hit. Vi ska ju prata om din solcellsanläggning och tillhörande batteripack. Hur kommer det sig att du satt upp solceller från början? För att nyttja solen helt enkelt och samtidigt få ner kostnaden på att köpa el. Hur stor panel har du? Vi har 45 paneler som genererar 14 400 watt. Och vad kostar en sån anläggning? Cirka 200 000 och då är det enbart solceller. För du har ju sen i efterhand lagt på batteri också. Ungefär ett år efter installerade vi en batteripack på ungefär 17 kWh. Och vad är syftet med batteriet? Vissa använder det för att spekulera, vissa använder det för att känna sig säkra om strömmen skulle gå. Men i ditt fall så... Vi köpte batteripacket för att få ner våra energikostnader ytterligare. Alltså slippa köpa el från nätet. Och hur funkar det då rent praktiskt? Du laddar upp det på dagen och använder det sen när det är mörkt? Ja, helt rätt. Nu sommartid så är det uppladdat, färdigladdat ungefär 100% till klockan 9:30-10:00. Och sen matar vi nätet med överskottet, det som vi själva inte förbrukar. Och sen på natten tar vi energin från batteripacket och så har vi kvar ungefär cirka 40-45% på morgonen igen. Solen stiger upp klockan 4:30. Det är inte alla dagar på året det gör det dock. Helt rätt. Fram till med slutet av oktober är vi i stort självförsörjande. Vad var den totala investeringskostnaden då med batteriet? Med batteripacket så har vi betalat ungefär 270 000 kronor. Hur länge räknar du att det tar innan det här blir återbetalt? Om man tittar på de priserna som är just nu på nätet, alltså inköp från nätet, så har vi en återbetalningstid på ungefär 8 år. Hur håller du koll på allt detta nu då? Det gör jag genom att titta på all information som jag får från mobiltelefonen. Och i det här fallet är det Fronius som vi använder. Och går man in här då exempelvis så ser man i realtid produktionen anläggningen gör just nu. Hur mycket vi förbrukar och hur mycket vi matar nätet just nu i detta ögonblick. Och här kan man se även egen förbrukning och att vi är helt självförsörjande. Vi har köpt 800 watt sedan midnatt. Och det är egentligen mer för att synka mot nätet som det blir en viss strömförbrukning. Då går man in och tittar på historiken som idag. Idag har vi producerat 18,5 kWh. Vi har förbrukat ungefär 10,5 eller 10,1 kWh. Och laddningsnivån är just nu 100%. Går man över då på månad så har vi producerat ungefär 655 kWh och egenförbrukning 232. Och går vi in på hela året då så har vi producerat fram till dagens datum 8,6 megawatt eller 8602 kWh. Och vi har förbrukat ungefär 4,6 megawattimmar. Och totalt sen vi köpte anläggningen så har vi producerat 35,6 megawattimmar och vi har förbrukat ungefär 12 megawattimmar. Så vi producerar mer än vi förbrukar. Och vill jag ha ännu mer information så får jag det via iPaden. Fronius som vi använder då ju, har ju egentligen två olika appar, en webbapp och en riktig app om man nu ska uttrycka så. Fördelen med webbappen är att du har en prognos. Du ser just nu vilket är det vi har då ju, vind och hur mycket solinstrålning vi får på våra solceller just nu. Du ser även prognos som idag är prognosen 68,3 kWh. Det stämmer till 95-99% varje dag faktiskt. Som imorgon är prognosen för 55,6. Oftast är den här siffran lite lägre, så jag skulle tippa på att det kommer generera ungefär 60 kWh imorgon. Så den är oftast en kalkyl som ligger under, vilket är alltid trevligt då ju. Men du ser även väder och vind.
Imorgon visar den lite regn, 22 grader. Torsdag 21 grader, lite mindre regn. Fredag, lördag ser det ut som att det kommer bli riktigt trevligt väder igen. Du kan även gå in och titta på om vi matar bilen med energi. Här är det ungefär samma information som i den mobilappen vi tittade på. Idag, hur produktionen är. Det är samma siffror då ju. Skillnaden här kan du även se lite grann på hur mycket energi som vi har nyttjat till att ladda bilen. Det som är det violetta här då ju. Och där kan man gå in och titta lite närmare på en dag där då ju. Och så ser du, det gråa är det som har gått ut i nätet. Det gröna är det som går till batteriet. Det violetta är när vi har laddat bilen. Och den gula här nere är det som vi har förbrukat direkt. Och det är då mestadels från batteripacket just den här tiden på året då ju. Och sen finns det lite linjer där då ju. Laddningstillståndet då ju är ju det till batteripacket. Och här ser man som i den 8 juli så var batteriet färdigladdat ungefär 9:45 på förmiddagen. Här kan vi se den förbrukning vi hade 2022. Lite missvisande januari, det var den månad som vi installerade batteripacket. Men här ser vi i alla fall staplar som är det gråa, är det som vi har tagit från nätet. Alltså som vi har köpt från vår elleverantör. De gröna är då från batteripacket och det gula är det vi har förbrukat direkt. Så man ser ju kurvan här på sommaren att vi är ju 100% självförsörjande fram till och med man kan säga oktober månad. Sen köps det mesta utav från nätet. Och det tänker vi förändra, har vi tänkt. Vi kommer köpa fler solceller och större batteripack. Tittar vi på hela året 2022 så hade vi en produktion på knappt 14 000 kWh, alltså 13,83 megawattimmar. Tittar vi på förbrukningen så hade vi knappt 12 000 kWh, alltså 12 megawattimmar. Alltså vi producerar mer än vi förbrukar. Även utan batteri så fungerar väl det här med överproduktion på sommaren och lite mindre produktion på vintern nästan som ett ekonomiskt batteri, eller hur funkar själva faktureringen? Faktureringen, alltså på sommaren får ju till godo kvitto från, eller till godo fakturor från Eon, och på vintern får vi en vanlig faktura om man säger så ju, i och med att vi har hade inget batteri tidigare då ju. Vi har ju nyttjat ju Eon, vi har ett fast pris från Eon, 38 öre plus 40 öre, förlåt, 40,8 öre. Den elen vi köper från Eon plus de här avgifterna, så du hamnar på drygt en krona som vi köper elen idag för. Prognosen, förra året hade vi en årsförbrukning på 7245 kWh. Enligt Eon så har vi en prognos på 6905 för 2023. Och det stämmer faktiskt väldigt bra om man tittar på prognosen vi hade förra året, så låg den på 7300 kWh. Det blir 7245 kWh. Så att vi ligger i fas enligt den prognosen som Eon har gett oss. Och vi är väldigt nöjda med det. Vi får en kreditfaktura varje månad utav dem som jag sätter undan till vintertiden som vi plockar utav när vi börjar betala räkningar igen. Hittills detta året, fram till och med sista maj, har vi sålt, juni 2023, har vi sålt 4017 kWh. Och vi har haft ett överskott, vilket har gjort att vi har en tillgodo på 1103 kronor från Eon. Då är vi då på norrsidan av ditt hus, va? Ja, stämmer det. Och där har vi vår växelriktare som är från Fronius. Varför är just norrsidan en grej? Det blåser sällan från norr. Det är kallast norr. Och sen har vi tak över här så att det är väl skyddat. Varför har man inte den på insidan?
Som du hör så är det en fläkt i bakgrunden och den kan inte så jättetrevligt att ha inne i huset. För det blir ändå en viss vibration också. Ja, vad är det egentligen den här fläkten och hela den här klumpen gör? Det är ju en växelriktare och den plockar ju ner det som solen ger till, från likström till växelström så att vi faktiskt kan använda energin. För vi kan ju inte använda energin när den kommer in i skåpet. Det kan vi göra först när vi får ut den därifrån. Och det är det växelriktaren gör. Det har ju varit populärt att prata om ödrift i händelse av strömbrott. Har ni ödrift här? Vi har inte ödrift, men vi kan ändå få ut via vanlig tjocko om strömmen går i området. Ja, hur då? Genom att man har kopplat en dosa under till växelriktaren som är aktiv oavsett om strömmen är på eller inte i området. Nu står vi och laddar bilen och även det kan vi då se i appen. Helt rätt. Eftersom vi kör Fronius växelriktare så har vi även en laddboxen från Fronius, vilket gör att de kan snacka med varandra. Så här har vi, laddar vi just nu en bil här med överskott från solen. Och solen matar just nu 7,1 kilowatt. Och bilen får också 7,1 kilowatt. Huset förbrukar i stort sett ingenting just nu. Vi matar den med 10 ampere. Vi kan höja det om vi vill. Till 12 exempelvis. Och då får bilen 12 ampere istället. Gick upp till 7,4 istället för 7,1. Och med det tackar jag Heiko Witte. Du är bland annat din Tesla är med i andra filmer så vi länkar till dig i beskrivningen. Och lycka till med de nya panelerna som ska upp här på taket snart.